Hello everyone. Let me present to you. TV Tim Sweden. A very kind and fun guy. Please subscribe to his channel, share, like, and support via Swish. 0732771206. Lion of Judah, Rastafari King Lion. Kolla här. Signerad av Cat. Third World. Va? Bara en sån grej. Ja, tänkte vi skulle... Läsa Kvällsposten tillsammans idag. Har ni inte läst den så kan vi ju bläddra lite. Jag vet inte vad det står i sådana skvallerblaskor nu för tiden. Men eh, jag köper den ibland för att se liksom vad Putin håller på med. En annan grej. Det finns ju alltid kommentarer som man måste svara på lite längre än att bara skriva. Eh, PO, du blev lite lack där såg jag, men jag hoppas du såg mitt svar. Och, eh, förstod det bättre än vad jag förstod ditt då. Eh, så att eh, det har ju varit så mycket snack eh, på de här olika kanalerna om att inte det flög in några plan i tornen i 9-11. Så jag tror det såklart att det var det du menade. Samtidigt missförstod ju du mig, så frågan var ju också felställd. för att jag har ju sagt i varenda avsnitt jag har pratat om 9-11 att jag vet ju såklart inte skälen till att planen kapades och flög in i tornen. Jag har bara sagt att jag vet att planen flög in i tornen. Och det vet jag till hundra procent. Jag vet också att planet flög in i Pentagon och jag vet att ett plan störtade. Det har att göra med passagerarlister. Och eh, de passagerarlisterna och eh, flightnummer och hela alltet. Radargrejsimojs och alltihopa. Det fick alla som var anhöriga eh, till eh, de som dog här i tornen och eh, i Pentagon och på marken och i planen vad det nu var, det fjärde planet. Så det är inga konstigheter att den vännen jag har, vars mor dog i planet in i Södra Tornet, alltså det andra planet. Vi har pratat om det väldigt många gånger i många år efter det, när jag varit i New York. Så att ja, det är en never ending story. Som Palmemordet, en deckare som aldrig tar slut vad det verkar. Men så inget illa menat mot dig, P.O. Bara det att vissa kommentarer är om och om igen samma, samma. Men det verkar som att du och jag hade missförstått varandra i båda poängerna där, så det gör ingenting. Det är helt okej. Okay. Eh, sen fick jag en annan fråga igår, eller det var väl ett påstående. Åker inte till USA om du tycker det är ett sånt skitland ungefär. Stanna i Sverige och gå på restaurang. Vad som att jag går på restaurang varje dag då, eller? Ha. Men eh, mm, nej, det är inte därför jag åker till USA eller inte åker till USA. Det har ju med spolarvätskan att göra, som ni vet, som ni vet. Man åker inte till ett land på grund av styret, då har jag ju aldrig varit i Turkiet, jag har ju aldrig varit i något annat land. Och som Christer säger, då hade inte han varit i många länder i Asien heller. Man, man, man kan inte tänka så. USA för mig, det är ju mina business, har det varit i många år. Det har varit vänner. Det har ju varit fantastiska upplevelser i natur givetvis, skidåkning. Beachen i Miami, konserter givetvis, för att jag inte säga om Third World som jag har umgått med. Jag har träffat många gånger West Palm Beach och Delray Beach Beach. Sett dem i New York på ett ställe som heter Kilimanjaro. Och ett som heter Roseland. Och, och KB i Malmö. Och, ja, lite överallt. Men eh, USA för mig är också maten givetvis. Där är det ju absolut världens bästa mat när man går på restauranger. Det har lite grann att göra med att Kockarna är från hela världen och maten är från hela världen. Så du kan äta original om man säger. Eller autentisk säger man väl. Vietnamesisk mat, kinesisk mat, afrikansk mat, europeisk mat, svensk mat. På bästa, bästa sätt. Det är bara att gå på Marcus Samuelsson hette väl, eller heter han. <går> Hoppas han heter det fortfarande, inte hette. Han har en krog i Malmö nu. Men, han hade ju Red Rooster uppe i Harlem och innan det hade han Aquavita. Vi var väldigt mycket på 90-talet. Ja, USA för mig, det är upplevelsernas land och naturen och musiken och bilresor och ja, allt man har upplevt där är, går inte att slå. Va? På det sättet är USA världens bästa land. Sen har vi det här med demokraterna och politik. Det är liksom en helt annan story. Men okej. Okay, eh... Jag tänkte bara som sagt bläddra igenom det här med er. Jag har precis varit och checkat pumpen. Jag har varit hos en dansk hjärtspecialist på så kallat hjärtspecialisten bredvid Burger King kan ni tänka er. Lilla Nygatan 11 på Gustav i Malmö. Jag äm, tyckte att jag ville göra en sån här scan på mitt hjärta. En ultraljudscheck, EKG och lite annat sånt där efter att jag har gjort en fullständig läkarkontroll på vårdcentralen här i Malmö på Lundbergsgatan. Checkade precis blodtrycket när jag kom hem för att göra en extra check, satt mig lugnt och fint i fem minuter. 125 genom 83. Det är det lägsta jag har haft på länge. Jag brukar ligga på 90 på undertrycket. Övertrycket var ju lite för högt förut, men det har gått ner från 160 till 140 tidigare. Men nu har det gått ner till 125 och det har helt och hållet att göra med att jag har lagt ner alkoholen och eh, tagit bort socker, mjöl, kolhydrater, hela det, den saken. Det bekräftade den här danska hjärtspecialisten. Men han var också mycket tydlig med att det var inte bra med alkoholen, men han sa liksom att, fan nu, en lille baj och en gammeldansk och där spelar ingen roll för fan nu. Ja, det där var ingen bra danska, men det är ju han den här hästen Torebergs fake danske. Han ligger till ö på alla ord. Vad fan nu? Vad så jävla ball. Ja, i alla fall. Han har stått ett vitt vin någon gång och en liten virre. Men det här med att dunka i sig sju i veckan, det tyckte han inte var så jäkla bra. Trots att han var dansk. Så är det ju. Så att eh, vi kör vidare på det. Friskare liv med Mosleys tio enkla knep. Vet ni vem han är? Författaren och läkaren Michael Mosley. Han har ju gått igång väldigt mycket de sista tio åren på det här med kolhydraterna. Vi kommer säkert till det här. Jag läser inte allt för en massa trams med Linda Jakobs och E-Types babylycka. Och varför ska bögarna alltid ta över? Vem fan bryr sig om vad han den där perkelefinnen och Mellanjölkens land håller på med? Vi ska försöka vara vänner. Nej. Det ska inte stå i tidningarna. Oh. Patricks drag i elkrisen. Pengar man kan åka till Mallorca för. Jag får inte ihop det där riktigt. Skanåker säljer sina vapen, vänder sig till oligarker. Ja, oligarker kan behöva Skanåkers vapen för att de är jag att säga fridlysta, de är banlysta av Putin. Skånska landslagsstjärnans lönelyft. Klart det blir stor skillnad. Hanif Bali, Erdogan gillar att förnedra Sverige. Och mm -hmm. ledare. Varför får en taliban som Hanif Bali skriva ledare på Expressen? Alltså... Kvällsposten samarbetar ju nu för tiden med, sedan många år tillbaka, ligger de under Expressen, precis som GT. Så Christer, du sa sist att du inte visste vad som var vilket, men GT, är tidningen och GP, är Göteborgsposten. Och Ilta Lehti och Ilta Sanomat. Baby, huvud. Oh, jag vet inte vad att trams ifrån. Därför flyttar Putin makten, förändrar den militära strukturen. Då vänder vi på bladet och vad hittar vi väl där. Mm -hmm. mm. Ja, vi ser om det är någonting som är lönt att läsa överhuvudtaget då. Vi kan väl kolla lite på han Hanif Bali. Fristående kolumnist, är det det han har blivit nu? Ja. Det sista som socialtjänsten behövde bedragare och farliga individer kan turnera runt i offentliga verksamheter. Ja, den här orkar jag inte läsa. Det kan jag läsa själv då, Men demonstration mot socialtjänsten i Göteborg och det är bara talibaner. Alltså, de kräver tydligen de här bidragen bara. Strategin att fördöma olika opinionsyttringar kommer inte att ge frukt i förhandlingarna med Turkiet. Erdogan har allt att vinna på att spela förorättad. Ja. Det är ju så. Sveriges statsminister Ulf Kristersson M möter Turkiets president Erdogan. Recep Tayyip Erdogan i Ankara i november. Ja, ah, nej. Jag läser givetvis inte hela tidningen, jag tar det här halva dagen, men rubriken av lite till kanske. Ah, jag vet inte. Jag har ju, Från att ha ju... varit tveksam. Så är jag helt inne på att jag inte vill att vi ska gå med i Nato. är det oavsett skickat de här vapnen till Ukraina. är det oavsett så att säga. Låt ett USA vara här och placera vapen och ditten och datten och hit och dit. Det, det har inte att göra med att vi blir fullvärdiga medlemmar i NATO, för det hade vi gjort det ändå för att vi är med i EU. Så att det hade kvittat just där. Just nu så skyddar du dig mot fräcka Facebook kaparna. Två av tre svenska drabbade. Svårt att själv upptäcka. Så lätt har du bedragare över dina sociala medier och så lätt skyddar du dig. Ja, alla borde testa sig. Björn Granberg, Skim SAFE. Man kan gå in på testa.skimsafe.se slash Expressen. Det kan ni göra då. S-K-I-M-S-A-F-E. Alltså inga dubbelbokstäver där. Testa.skimsafe.se snedstreck Expressen. Ja, jag vet. Man vill inte bli kapad liksom. Det är inte så bra. Men eh, vi bjuder på synundersökning Värde 500 kronor om ni går till SmartEye som ni känner att ni ser dåligt. Jag vet ju redan att jag behöver läsglasögon, men jag är på så här gränsfall. Jag kan läsa om det är ljust och om det är hyfsat normalt stora bokstäver. Då. Ja, här kommer vi till lite standardgrejer som alltid finns i början här på kultur. ska vi se här. Vad det är för... alltså, jättemånga av de här människorna som skriver i tidningarna i Sverige, det är råmuppar. Alltså. Jag fattar inte de har fått sina jobb överhuvudtaget som Wolfgang Hansson. Och den här. Alltså, det är så otroligt. När jag kollar i tidningar så här så blir det. Äh, varför köper man den här tidningen för? Ja, vad kostar den nu? Inte ens det vet jag. Vi måste ju ta reda på det snabbt här. Därför att De här tidningarna kostar multum nu för tiden cash. 30 kronor. Aha, det är inte värt att ha använda toapapper knappt ibland. Uh, här är det lite konstiga uh, färger och grejer. Jag får ta på min tandemcykel helt enkelt. Åh, oh, herregud, ser ut som en skata. Ja, det gör ingenting. Det blev lite lättare att läsa här. 7 792 dagar har den svenska journalisten David Isak nu suttit fängslad i Eritrea. När man tittar på den här bilden så undrar jag liksom vad menar de med svensk jämt och ständigt? Jag fattar inte varför alla är svenskar. Ja, jo, jag förstår vad de menar, men jag tycker de ska skriva som det är. Personen från Eritrea som kom hit och sen åkte hem igen, vilket han aldrig skulle gjort. Varför tog han den risken? Och så vidare och så vidare. Varför talas det inte så mycket om det? Eh, kampen mot gängvåldet. I Älskade bror skildrar åklagare Lisa dos Santos kampen mot gängkriminaliteten. Lisa dos Santos, också ett jättesvenskt namn. Vi kan ju se här hur många svenskar vi har som skriver i den här tidningen egentligen. Vi har ju redan varit inne på talibaner och annat i början här. Eh... Förändringar. En docka föreställande Turkiets president Erdogan hängdes upp utanför Stadshuset i Stockholm. En ändring i grundlagen som gör det möjligt att åtala den som röjer uppgifter inom Sveriges internationella samarbeten och som kan försvåra för visselblåsare och journalisters möjligheter att ta emot hemliga uppgifter. En svensk utrikesminister som reser till Turkiet och försäkrar att det i Sverige ska bli förbjudet att vifta med en viss sorts flaggor. Ja, då hoppas jag verkligen Prideflaggan är den första de tar bort då. Som sagt, här är det då mycket om lagar och regler, men jag säger som jag säger innan jag ens läsa allt det här. Du har yttrandefrihet, ja, men jag tycker inte att man behöver syssla med dumhet för det. Eh, I det här fallet kanske då gynnar alla De tycker att det gynnar Sverige om vi inte går med i NATO. Men eh, det ska inte behövas eh, sådana där dumheter i och för sig. Va, för att, eh, det finns något som heter karma också. Hänger man upp folk upp och ner så kanske det händer en själv. V vem vet? Försvarsminister Sergej Jogo och Vladimir Putin. Pressen på Putin att göra något stort är stor, borde det stå. Men då står det inte. Så att Klas-Göran eh, Karlsson, professor i historia, antingen kan du inte skriva eller så är det som jag tror blaskerna som inte korrekturläser speciellt noga. Därför flyttar Putin makten till militären. Ryssland får ett anfallskrig i blindo. Vladimir Putin förändrar den militära strukturen i Ryssland. Det är en uppenbar maktförskjutning där militären ges erkännande över underrättelsetjänsten, säger Håkan. Gunnerius, docent i krigsvetenskap vid risk och krisforskningscentrum på Mittuniversitetet i Sundsvall. Pressen på putten att göra något är stor, konstaterar Klas-Göran Karlsson, professor i historia och expert vid Lunds universitet. Ja, och pressen på Putin att göra någonting stort. Eh, det är ganska mycket vårt eget fel, va? Och tidigare utrikesminister Carl Bildt. Undrar varför det står det? Varför förstår det inte tidigare statsminister? Ska man ta med där den största titeln? Carl Bildt, alltså. Han är kriminell. Han är som Biden, borde sitta i finkan. Ryssland gör en framstöt mot två städer i det ukrainska länet Zaporizjzja. Uppger ryska statsstyrda medier. I området har striderna intensifierats under veckan efter att fronten har stått stilla i flera månader. Rysslands president Vladimir Putin har hävdat att landet annekterat länet Zaporizjzja och tre andra, men de har inte kontroll över hela området. Säger vem? Finland donerar miljoner med dödlig hälsning. Tidigare partiledaren, finska utrikesutskottets ordförande Jusso Halla-aho. Va? Jalla Jalla? Jusso Jalla Jalla-aho. En av de som skrivit ett personligt budskap på Ukrainas vapen. Perkele har han skrivit på bomberna. Men är det, är det så smart liksom att skriva såna här hatmeddelanden till Putin och så... Nej. Det här är som att de leker med alla våra liv. Liksom. Kriget slutar bara när så många ryska soldater dödas att det blir politiskt och militärt omöjligt för de ryska ledarna att fortsätta kriget. Att döda ryska soldater är därför något bra och ukrainare borde få hjälp att döda dem, säger oh, den här finnen så Det är som alltså bra grej att döda ryssar. Är det verkligen en bra grej att döda någon? Alltså han är ju fullständig idiot. Och det är då, om de känner det han skriver, att de inte klarar av det längre ryssarna. Fattar ni inte att det blir atombombar allihopa? Alltså folk är dumma i huvudet som BDN säger. Det är helt ofattbart. Satellitbilderna. John Kirby i USAs nationella säkerhetsråd sa att vapen sannolikt kommer att fortsätta levereras från Nordkorea till Wagnergruppen i Ryssland. Tåg från Nordkorea till Wagnergruppen. Ja, Nordkoreas diktator Kim Jong-Un levererar massa, massa farliga vapen till Ryssland. Ja, då så. Så att, ja, det är väl inte så himla bra, är det där? Äldre kvinna utpressad på en och en halv miljoner för falsk våldtäkt. Utsatt för utpressning. Kvinna som är 70-årsåldern. Har i förhör berättat att de för att undvika tjuvlyssnande grannar bad mannen stiga in i lägenheten. Söktes upp i hem i Falsterbo. Något sjukt på gång. Den 26-årige Malmökillen sökte upp den äldre kvinnan i hennes hem i Falsterbo och hävdade att kvinnans son våldtagit hans kusin. Nu krävde han 1,5 miljoner kronor som kompensation. Fullständigt fasansfullt. När han hade gått så satt han hela natten och kollade rakt fram och tänkte på om det var en skräckfilm har kvinnan berättat till förhör. Men en besviken ex-flickvän satte stopp för mannens planer. För att sätta tryck bakom sitt krav hotade mannen med att svartmåla kvinnans familj i medierna. Mannen skrev och hävdade att han kom från en kriminell familj som kunde spränga kvinnans hus och skjuta kvinnans son om han inte fick en och en halv miljon kronor. Men utpressningen som inträffade i augusti 2022 höll inte länge. En kort tid efter 26-årings besök för kvinnan i så var ytterligare ett besök. Denna gång från mannens förrätta detta flickvän. Som berättade att hon visste vad 26-åringen gjort mot kvinnan. Och att hon tyckte att det var fel. Han sa att han hade något sjuk på gång. Och han var klar att han var klar för livet. Att han var miljonär. Har ex-flickvänner berättat i förhör. Alltså folk är som sagt. Dumma i. Nej, det är helt galet. Kung Charles firar stort i dagarna tre. Kung Charles ska nu krönas till kung. Ja, Han är inte kung. Han är kung, men han är inte krönare nu. Åh, han blir väl kung snart då. PM Nilsson ljög för polisen om ålfisket, alltså är han ett ålarens. Ett jävla ålahuvud. Statssekreteraren förstod inte att det var kontrollanter. Flera gånger ljög PM Nilsson för polisen om ålfisket. Nu menar Havs och vattenmyndigheten att han fortsatte även efter strafföreläggandet i sitt eget uttalande på Facebook. jag ålarens, Då får inte kyp era ah, va? Oj, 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 oj. Nu ska ni få reda på hur man sparar 40 000. Spara på elen. Patrik Sonestad räknar med att nettoförtjänsten på ett år kommer att landa på 30-40 000, 000 kronor, alltså per år då. Vi har fårskinnstofflor och stickade tröjor, dessutom schyssta duntäcken. Hans elknep är att ha 14 grader i sängen. Patrik Sonestad 48 satte på sig stickad tröja och fårskinstofflor. Sedan han inomhustemperaturen till 16 grader. Nu sparar Patrik 30-40 000, 000 om året. Det är ju pengar man åker till Mallorca för, säger han. Där är det varmt. Genom att dra ner värmen har besparingen under bara de fyra senaste månaderna varit omsatt i pengar. 11 655 kronor. Ja, det är klart man kan stänga av värmen helt och hållet om man betalar för värmen på det sättet. Mm. Oh. Gonorré ökar efter pandemin. Flera regioner vittnar om en kraftig ökning av gonorrésmittade. Tidigare var ökningen mest kopplad till män som har sex med män. Men Man ska ju inte ha sex med män. Det är kvinnor som ska ha sex med män. Vad va, va, va är det de inte fattar? Va? Herregud, herregud. I Region Skåne ökade antalet smittade med G 76 upp 2022 jämfört med 2021. Ja. Ökningen kan inte enbart förklaras med slopade pandemirestriktioner. Utan mest har gonorré ökat hos män i medelåldern. Ni ska inte vara med sjuka män och så alltså ska ni inte vara i dubbeldajmen. Det är så jävla lätt allting. Ja, det är man väl Pride rasistklassad här nu. Det är skit jag i. Massskjutning under kinesiskt nyårsfirande i Kalifornien. Minst tio personer har dödat i massskjutning i Monterey Park utanför Los Angeles. Skytten öppnar eld i samband med firandet av det kinesiska nyåret. Mannen är fortfarande på fri fot. Ja, men i Kalifornien åker man inte in för sådana småbrott längre. Så ja. Man åtalas för flera barnvåldtäkter. En medelålders man i Falu kommun åtalas för fem fall av våldtäkt mot ett 14-årigt barn. En av våldtäkterna skedde i samband med en fest och mannen gjorde sig då även skyldig till sexuellt ofredande av en annan person. En annan av våldtäkterna mot 14-åringen ska ha ägt rum i mannens bil. 16 snuskbrott har den här mannen i Falu kommun gjort. Misshandel och olaga hot dessutom. Men vänta här. Man ska alltså inte ha sex med män om man är män och definitivt inte med barn. Hur många, alltså vad är det för fel på dricksvattnet? Ni måste köpa Aronia butikens vattenfilter, annars blir ni tydligen både peddusar, prido och transgender. Och jäklar, jag såg ett väldigt bra program med Tucker Karlsson igår. Det var en dokumentär eh, på då Swebtub eh, faktiskt. Jag ska länka den här idag, ni kommer inte att tro era ögon. Jag skickar den till Öystein, jag hoppas att han översätter den. Den var så vidrig. Det handlar om givetvis det här med varför så många är feta nu för tiden. Det finns fortfarande människor som inte kan det här enkla lilla som jag ska lära er nu, De som inte kan det då. Man kan inte bli fet av fett. Och man kan inte bli fet bara av för mycket mat. Och det är inte bara att äta mindre och röra sig mer. En kalori är inte en kalori. Till exempel, 400 kalorier som kommer från fett och protein 50-50 är inte samma som 400 kalorier pasta eftersom 400 kalorier pasta ökar bukspottkörtelns utsläpp av insulin något fruktansvärt makabert högt och är man insulinresistent så gör då fetthormonet insulin Uff, kickar in allt det här överskottet på saker i fett. fettdepåerna som fett. Medan om du äter 50 fett och 50 proteiner så tar hjärnan och kroppen fettet som energi men blodsockret går inte upp och kroppen skapar om överskott av protein till glukos, alltså till energi men inte överdrivet högt utsläpp av insulin. Alltså inte så mycket fetthormon. Alltså går man ner i vikt. Och den här dokumentären visar då massa män med man boobs alltså Själv har man ju lite snygga tuttar, men det är det lite sexigt när man är på stranden. Jag, men... jag snackar man boobs större än, ja, ni vet vad, vissa skådisar. Skådespelerskor då. Mm. Men alltså, ballonger då, va? det går inte bra. Och då visar sig att testosteronhalten sjunker, produktionen av eh, de här grodynglena som ska bli barn när de hittar ägget och så vidare. Allt blir skit med den kosten som finns på Ica Maxi, Coop Forum. 80-90 av det folk äter är giftigt och mög och, och, och ska inte ätas helt enkelt. Ja, så är det. Klicka på länken här nere och titta på den här halvtimmen med, med Tucker Karlsson Eh, ni som, det räcker att ni kan hyfsad engelska för ni kan kolla på bilderna. Det är hemskt att se hur hela västvärlden har gått på det här tramset med att vara eh, skrämda för fett och så bombar vi och socker istället. Motaktionen! Svenska flaggan i brand i Istanbul. Flaggbränning. Demonstranter satte eld på den svenska flaggan utanför Sveriges generalkonsulat i Istanbul. Checheniens ledare Ramzan Kadyrov menar att det var svenska politiker som låg bakom kranbränningen i Stockholm i helgen. Ni kommer att brinna i helvetet, det där jävlar, skriver han på Telegram. Efter aktionen brändes den svenska flaggan utanför Sveriges generalkonsulat i Istanbul. Kommer att brinna i helvetet. Nu ger sig alltså Tjetjeniens ledare Ramzan Kadyrov, som har kommit att kallas Putins attackhund och står nära den ryska presidenten. Nu hoppar han på Sverige kallar koranbränningar för en smutsig, vidrig trotsig demonstration och beskyller svenska politiker för att ligga bakom. I sitt långa inlägg kallar Ramzan Kadrov, den högerextreme Rasmus Paludan, för avskum och pekar ut honom som ledare för det danska satanistpartiet. Men han menar också att de som är besatta av djävulen kan få för sig att ge sig på i den heliga världen och kallar för en protest. Den tjetjenska ledaren hotar även de inblandade. Alla kommer att skörda exakt vad de har sått och alla som är inblandade i detta vidriga tilltag kommer att drabbas av evig fördömelse. De kommer att förstå det någon gång, men det kommer då att vara för sent. Ni kommer att brinna i helvetet eller jävlar, skriver han då alltså. Och att bränna böcker som är heliga för många är en djupt respektlös handling. Jag vill uttrycka min sympati för alla muslimer som tagit illa vid av det som hänt i Stockholm, skriver Ulf Kristersson. Ja, där är han en fet feg padda. För det första finns det ingen gud bakom Malsi. Helt lätt att bevisa. Så är det något helvete de hamnar i, då är det den kristna guden Jehovas helvete som inte heller finns. För Bibeln lär att Jehenna, det är inget helvete. Det är ett symboliskt ställe där man inte är i Hades i väntan på en uppståndelse, det vill säga den andra döden från varav det inte finns någon uppståndelse. Så man kan skita honom. Det enda helvetet som finns det är på jorden och hur människor beter sig mot varandra. Och tål inte en religion att man eldar upp en pappit, alltså dess bok, då är det den svagaste, svagaste så kallade religionen som inte är en religion, utan det är en psykologisk sjukdom, det har jag sagt innan. Så att det här är dumheter, men jag har ju sagt i det flera det avsnitt och jag säger det igen. Jag har ingenting emot någon individ, jag har ingenting emot vad man tror i sitt hem, men det här ska inte vara i vårt land, för det är bara dåligt för dem själv och det är bara dåligt för oss och det går inte att blanda med vår så kallade kristna eh, traditionsuppbyggnad eh, av det här landet. Är det, det är så korkat så korkat så det finns inte. Nu gör man de här malcim precis samma sak. Hotar tillbaks, bränner vår flagga som att vår gud då inte skulle stoppa dem i helvetet om det fanns ett. Alltså det är så korkat så det går inte att förklara. Nu höjs priset på snus och nikotinfritt snus som gäller Swedish Match. Från och med idag kommer doserna bli 3 kronor dyrare på Swedish Match hemsida står det alltså. Hur kan då nikotinfritt snus höjas eftersom alltså, det skulle vara ett Tobaken som... Ja, jag fattar ingenting. Swedish Match uppger att prishöjningen sker på grund av den höjda tobaksskatten och ökade omkostnader. Ja det, är, ja, det är fake, det är också såklart. Jonas von Essens kaxiga samtal i tv vinner miljonen. Frågan som gav Jonas von Essen en miljon kronor. Vilken arkitekt ritade de indiska delstaterna Punjabs och Harjanas huvudstad Chandigarh som uppfördes på 1950-talet. Börja jubla hörni, för det är rätt svarat och en miljon skriker Rickard Sjöberg. Han använde en av sina livlinor och ringde till vännen David, hans quiz Men när von började prata med vännen hände det oväntade. David, kommande lördag, har något speciellt för dig då? Och jag förväntar mig att du bjuder på fest när du pratar på det sättet, svarar vännen. Århundradets tv-fiasko. Samtalet får Rickard Sjöberg att ta sig för pannan och skratta. Nu måste du ha rätt, säger programledaren. Det kan bli århundradets tv-fiasko om det är fel nu. Efter allt det här, säger Johan, Jonas von Essen och skrattar. Nu är inget val längre. Nu jag satt mig själv i det här. Jag svarar A, ah, Le Corbusier. Svaret gav honom en miljon. Ja, det var väl häftigt i och för sig. Så ska det vara. Läkaren dödförklarade tre som levde. En läkare har blivit av med jobbet efter att ha dödförklarat fel personer vid tre tillfällen. Alltså. Ni fattar själva när de går till sjukan, alltså. Det kan gå hur som helst. Sexåringens mordhot innan han sköt sin lärare i magen. Vad har jag sagt om att det står i Bibeln att i den yttersta tiden finns det ett av alla tecken som finns nu som är samstämmiga. Ett av dem ska vara ytterst, ytterst eh, speciellt som gör att eh, det skiljer sig från allt som har hänt tidigare i världen. Och det är just att barn ska börja mörda vuxna. Läraren Abigail Sörner, som blev skjuten av en sexårig elev har tidigare varnat för barnet och vädjat om åtgärder. En annan lärare har blivit mordhotad av eleven men skolan gjorde ingenting. Ni såg ju själv här i Malmö när en 17-årig kille Ted... ihjäl två lärarinnor. Eh, faktum är att den killen, hette inte han Sebastian? Ja, han bodde, och hans föräldrar bor, granne med min lilla Annas syster. Ha, så sjukt. Ja, helt galet. Friskare liv med Dr Mosleys enkla knep. Vill du börja i året med en hälsomässig rivstart? Få bättre sömn, mer energi? och nyttigare matvanor och kanske även bli lyckligare på kuppen som TV Team Sweden. Här är vetenskapsjournalisten, författaren och läkaren Michael Mosleys tio bästa knep. Då ska vi se här. Prioritera sömnen. Att, jag ska gå och lägga mig efter sen. Att sova dåligt är bland det värsta du kan göra för din hälsa. Ett par nätter med mindre sömn räcker för att blodsocker och hungerhormoner påverkas negativt. Vuxna bör sova mellan sju och nio timmar per natt, menar Michael Mosley. Drick ordentligt. Kroppen behöver vätska för att fungera och för att bearbeta maten du äter. En bra vätskabalans hjälper matsmältningssystemet att fungera och är bra för tarmrörelserna. Kolsyrat vatten är bra. Det lindrar även hungerkänslan. Men vet ni en sak? Det är inte bra att dricka för mycket vatten efter ni har ätit. Ni som har gjort det hela livet säger att det har inte hänt någonting med mig i alla fall. Nej, men alltså tarmcancer och magcancer får man ju ofta på äldre dagar och en Faktiskt, stora mängder vatten eller annan dricka till mat och efter mat är inte speciellt bra. Man ska egentligen dricka två, tre glas vatten en halvtimme innan man äter så man inte är törstig. Vet ni varför? Jo, för att den osmälta maten, då öppnar sig så att säga systemet från nedre magsäcken ut i tarmsystemet och då flyter alltså osmält mat med ut i systemet och så ska det inte gå till. Bara. Så att det visste ni kanske inte, men det har jag vetat i många, många år. Jag försöker dricka innan. Rör dig, nyttja morgonljuset. Ställ dig upp var 30 minut. Sätt gärna larmet i mobilen så att du kommer ihåg att röra på dig. Att gå i träning och bästa tiden före första målet på morgonen. Man ska inte äta frukost. När jag säger det så här som att man ska inte, så menar jag inte alla dagar i livet. Va? Men väntar man till lunch, vilket man kan vänja sig vid jäkligt lätt, om man bara äter proteiner och fett istället för en massa bröd och, och kakor och gluten och skit. Va? Då tar man ju bort ett mål om dagen och så äter man en omelett vid 11-12 till exempel. Så blir det ingen lunch på jobbet. Jag tänker att man tar med en omelett eller att man skramlar lite ägg och bacon på jobbet om man nu har de möjligheterna. Eller tar med en matlåda med scrambled eggs och bacon, lite köttbullar. Mm. Det är liksom 400-500 kalorier borta bara på att skippa frukosten. Plus att man blir inte trött och behöver en snacks där vid 10-11. Och så äter man inte med potatismos och kakor vid 12-1 så behöver man ingen snickers när det börjar kurra magen vid tretiden. Utan då räcker det med en hummer eller en laxbit eller en... Va? Entrecote med bea och en sallad vid 6-tiden. Sen äter man inte förrän 12 nästa dag. Vad blir det då? Det blir 18-6. Periodisk fasta. Jäkligt äh, bra, alltså. Stressa mindre. Prata lika långsamt och harmoniskt som TV-team Sweden. Ja. Forskning visar att kronisk stress bär på hungerkänslorna. Tröstet och stör sömnen. är ja, det är klart man ska stressa. Ät mer protein. Protein mättar bättre än både kolhydrater och fett. Det är helt fel. Fett mättar mest. Där, där har han käpprätt fel. Det är ganska enkelt att förklara. Men han skriver det i alla fall. En diet med för lite protein kan påverka muskelmassa negativt. Det är helt klart. En vuxen person som väger 70 kilo. En vuxen person som väger 70, 70 kilo är inte vuxen. Inte enligt mig i alla fall, ett jävla barn. Ehm, ja, hur mycket man ska äta av varje. Men det är, saken är den. Äter man 70 fett och 30 protein. Eller vi säger 60, 30 och 10 kolhydrater i form av grönsaker. Då håller det dig mätt som jag pratar om att kunna äta 18, 6, 12 6. Mindre socker och stärkelse. Skär ner det på livsmedel som innehåller socker och stärkelse. Som godis, kakor, chips, juice och läst. Som omvandlas till socker i blodet. Med sockertoppar och insulin på slag som följd. jag har jag ju precis berättat. Dr. Tim här var ju före Dr. Mosley va? Var även försiktig med annan mat som snabbt omvandlas till socker i blodet. Som vitt bröd, vitt ris, vit pasta, flingor, söta frukter som melon och banan. Jag kan lägga till alla andra frukter utom bär. Som blåbär och hallon. Och dessutom är det samma sak. Brunt ris, brun pasta och bruna flingor och bruna frukter. Ingenting är bättre för att det är brunt. Men det kan inte han. Men det kan TV Tim Sweden här. Välj istället råris, bovete, mathavre, linser, kidneybönor och kikärtor. Nej. Nej. Samt bär, ja. Äpplen och päron. Nej. Päron är spike-insulin. Lika mycket som meloner och andra. Det är helt otroligt att den här killen är läkare och inte kan det här. Det är bara att sätta sig och äta. Päron, tar blodsockret. Klick. Ät en pasta. Ta blodsockret. Klick. Två timmar senare. En och en halv timme senare. Gör det med vad ni vill. Prova någon gång och bara ta äta fyra potatisar. Kolla blodsockret. En och en halv, två timmar efter och så tar ni blåbär eller så tar ni en köttbit så ser ni vad man ligger flätt på. Det, där, det här är grejen att alla... De, nej, jag blir så besviken. Sen ska jag förvisso lägga till också. Det handlar ju om vilket insulinpådrag man har. Hur insulinresistent man är. Om man är mycket överviktig, om man har typ 2-diabetes. Det finns en massa saker som gör att smala människor kan äta lite huller om buller hur som helst. Men då är det ännu mer viktigt att kolla blodsockret så du inte är smal och får diabetes utan att du vet om det. Den medelhavsinspirerade kosten är inte bara god utan också nyttig. Det finns gedigna vetenskapliga bevis att genom att införa denna livsstil kan minska risken för hjärtsjukdom, cancer, typ 2 diabetes, depression och demens. Den här videon som jag har lagt här nere från Tucker Carlson, den visar hur överdrivet bra det är att överdriva ägg. Sköljer i det fem råägg, du blir inte hungrig. Och den mängden kolesterol är skitnyttig för kroppen. Jag kan inte exakt förklara hur, för det har med triglyceriderna att göra. Att ha högt LDL, det skadliga, och att ha lågt HDL, det så kallade goda, det där är missvisande. Det spelar ingen roll om LDL är högt så länge HDL är högt och triglyceriderna låga, helst under 1,2 tror jag det är, gärna 0, någonting. Det där kan de inte de här hittepålekarna, så att se den länken här nere. Otroligt viktigt faktiskt. Så att det är bönor och linser och sånt där, det är fullproppat med kolhydrater. Så jag tycker han är lite sådana, ja. Yeah. Halvfasta på ditt sätt. Mosley skippar ofta att äta frukost. Han härmar ju mig. Ni kommer snart att tro att jag har läst där inne. jag svär. Jag svär, Mike med, jag måste babbla. Eh, oj då. det är inte så bra där. Michael Mosley rekommenderar att du halvfastar i ett par dagar i veckan. Det som kallas 5-2-metoden. Då du äter 800 kalorier om dagen dessa två dagar. Om fem 2 inte är din grej, testa istället att förlänga nattfastan och minska fönstret från 12 till 10 timmar eller ännu hellre 8. Han påpekar då, Dr. Moss, att det inte finns bevis att frukost är det viktigaste målet, som många påstår. Absolut inte. Ämnesomsättningen kommer inte igång förrän 3-4-5 timmar efter du vaknar. Den är på low, low, low efter sömnen. Du behöver kanske en kaffe med lite grädde. Om ni har mjölk, skippa mjölken, ta lite vispgrädde. Kaffegrädde funkar också. Det har att göra med att det är väldigt mycket laktos, alltså socker i mjölk. I sådana fall ska ni köpa fullfettsmjölk, 3-6 laktosfri om ni vill ha det i kaffet. Absolut inget socker, det kan ju en, en, ett lejon räkna ut. Ät dig mätt. Att regelbundet konsumera färre kalorier än vad kroppen behöver kan göra det svårare att inte hetsätta på grund av hunger och sug. Och det är det jag har sagt, det funkar inte. Det där snacket om att äta mindre och rör dig mer, det funkar en viss tid. Sen går man upp dubbelt så mycket igen. Då ska vi se, ut med ultraprocessat. Forskning visar på att kopplingen mellan högt intag av så kallad ultraprocessad mat och en ökad risk för hjärt-kärlsjukdom. Exempel på ultraprocessad mat är chicken nuggets, glass. Ser ni det? Det är knappt någon mjölk i glass längre. Det är bara pulver och kemikalier. Till och med i GBS glass. Det är fruktansvärt. Pulversopper, chips. Processat rött kött som charkuterier. Det där är inte riktigt sant. Det är viktigt att kolla på vilket sätt det är tillverkat helt enkelt. Va? Helt enkelt livsmedel som genomgått många processer som förändrar råvarnas utseende och textur kraftigt. Michael Mosley vill istället slå ett slag för ren, alltså inte industriellt bearbetad och helmat Och då som exempelvis laxfilé, kycklingbröst, räkor. Sen lägger han till linser, böner, grönsaker, nötter, frön, nötter och bär är okej, okay. men man ska undvika linser, bönor och frukt om man vill gå ner i vikt. Vill man gå ner i vikt ska man dessutom inte äta för mycket nötter. Jag gör ju det. Jag äter för mycket pekannötter och hasselnötter på kvällarna. Men jag drar in med resten av jul... julnötterna, helt enkelt. Ja, det var det, det. Jag tror inte jag kan läsa hela tidningen. Det kommer att ta för lång tid. Eh, Miami Beach, en t-shirt på en liten flicka, tror jag va? Hittades död. Tintin, måste vara en kille då ju. Åtta. Misstänks som mördats av sin egen pappa under faderns umgängesrätt. Nu kräver familjen att lagen om umgängesrätt ska ändras. Jag har sett så många exempel där papper som inte har rätt att träffa sina barn eller bör ha rätt att träffa sina barn får det igenom det vid ansökningar till sådana här familjerätt och allt vad det heter. Och mamman säger, gör inte det, gör inte det. Han kommer döda vårt barn. Och så dör ungen och då är det för sent. Va? Det är fruktansvärt. En bild från filmen som påstås visa skottlossningen i Fruängen. Ja, det här med... Jag säger så här. Polisen vet ju vilka det här är. Och de vet ju vart de är. Jag anser att polisen måste skaffa någon sorts ny baseballliga. Fast en picadolliga. De måste gömma sig i civilbilar, civilhusvagnar, i lägenheter i de här områdena. Och så måste de gå ut och skjuta i buset. Jag skojar inte ens en gång. Enda sättet att få bort dem är som att göra som de gör i andra länder. Kinesiska polisen. Om du går ut i Kina och eldar upp bilar, de skjuter ihjäl dem. De, de har ingen rätt att leva när de stör och förstör vårt land. Och det här är importerat. Det är inte Pelle, Kalle och Nisse. Så vad fan håller svensk vällingpolis på med? Och vem är det som bromsar dem? Är det skallerormen nu eller? Nej, det, det går inte. De är riktigt vidare med människorna som går omkring och skjuter och spränger bomber. Och de är inte rädda för det heller, för det händer ju ingenting. Ja, vi är snart klara här då, känner jag. Robert Plant och Jimmy Page från Led Zeppelin 1994. ska vi se här vad det står om dem då. Led Zeppelin gillar jag givetvis. Absolut. Astrid åkte till London som au pair. kom hem med den rockstjärna. Bill Wyman från Rolling Stones lovar att gifta sig med svenska flickvännen. Det var när Rolling Stones basist Bill Wyman låg i skilsmässa sommaren 69 som världen fick höra talas om, hans svenska flickvän Astrid. Ni får veta vem man är när vi gifter oss. Det blir kanske snart, så han. Gifta blev de aldrig. Men Astrid Lundström från Västerås och Bill höll ändå ihop i 16 år. Ja. ja, horoskop är inte mycket för. Jag vet ju att det är fake news. Jag vet att det är satanism. Jag vet att det är, vad kallas det för? Man ska enligt den goda boken avhålla sig från spiritism. Så det är bara trams. Och när Heike Wesa, han borde ju sitta på något psykhus. Men ibland kan jag inte låta bli en läsare bara för att se så här liksom. Vad får de till det och stämmer någonting överhuvudtaget? Jag är ju kräfta då, 15 juli. Så jag läser så här då. Utbildning kan ge dig bättre utdelning än att försöka få framgång med romantik. Köp bara det du måste. I spel tror jag inte att du vinner. Så avstå från det. Det ger bäst vinst. Det kan ju inte ge bäst vinst och inte spela. Ja, det kan bara ge bäst inte förlust då. Ja, oh vi tar en till. Jag hittar på att en av tittarna här, så får ni skriva sen om det här var rätt eller inte på er då. Jag läser till dig om mina tittare som nu är vattuman. Kärleken är neutral. Nu blomstrar hela du i lycka och det kan tyda på att du får besked om extra fina pengar. Även vinst i spel får du nog chans till, så köp dig en lott. Titta! Det här är helt otroligt ju. Jag skickar cash till dig. Vad är swishnumret? Så spelar du. Eftersom jag inte har tur i spel så delar vi 50-50. Jag betalar hela insatsen. Då går ju lura Heikki Jag ska inte vinna på spel. Du ska vinna på spel. Jag cashar dig. Mm. Jävla bra lura de här eh, nissarna. Handboll, kampen om OS-medaljer, kan att säga. Det måste väl vara VM trots allt, va? TV då? Har vi något spännande ikväll här? Nej, det är bara skit på tvn. Vad gör man då när man har läst eh, Kvällsposten för sina tittare? Jo, man måste såklart gå igenom vädret. Tack för idag. Vi ses imorgon, står det här. Måndag 23 januari 2023. Det, det enda sättet för mig att veta vilken dag det är, det är att köpa tidningen. Vi börjar med idag då. Det är nollgradigt och kallt här nere. Sen ska det bli tre grader, sen ska det bli fyra grader i veckan. Så det, det blir vårvärmen här, den kommer snabbt och fint. Hur är det ute i mina favoritstäder? Ska vi ta någon där? Bangkok 34, jag förstår att Christer fryser, men han är inte där längre nu. Han är ju här och därför måste han frysa då. Köpenhamn tre grader, Lissabon 11, eh, Mexico City 38 och det är varmt som tusan. New York 8, det är ingen. Där är ju inga av mina favoritstäder längre. Jo, här kommer de. På turistortet kommer mina favoritstäder. Dominican Republic, 28 grader. Florida, 24 grader. Jamaica, 28 grader. Cancun 26. Ja, ah, det, det är fint. Det är fint där. Ni kan också prenumerera på Sköna Hem. Fyra nummer för endast 159 kronor. Easy loving understanding. <fört> Hello everyone. Let me present to you TV Tim Sweden, a very kind and fun guy. Please subscribe to his channel, share, like and support via Swish 0732771206.